visa vad man kan tänka på om man ska rita en shetlandsponny. För det är ganska många som har frågat om jag inte kan rita en shetlandsponny. Det kommer gå ganska fort undan. Jag har snabbat upp videon för att det är egentligen samma grunder som i videon hur man ritar en häst. Så att, vill man ha lite långsammare genomgång så kan man kolla på den videon. Men som du ser här, jag har börjat. Det är två cirklar och sen har jag ritat ut höftbenen. Shettisar har ganska korta ben och ganska stor mage. De kanske får lite för mycket mat ibland. Det som är lite speciellt med shetlandsponnyer är att de har en ganska rak rygg. Den är liksom inte så böjd som på större hästar. Och sen har de en ganska kort hals och ett huvud som är ganska kort. Deras bakben, de är först och främst ganska korta, men så är de inte så böjda heller. De är ganska raka faktiskt. Nästan som på en åsna. Där. Och sen har de jättesmå hovar. Om man tänkte förra videon så ritade jag en arbetshäst. Och arbetshästar, de har ju ofta så här jättemycket hår kring hovarna. Det har shetlandsponnyer inte lika mycket av. De har ganska små söta hovar. Och sen har de ganska kraftig bringa. Och ganska kraftig men kort hals. Huvudet här ritar jag. Jag ritar inte så mycket detaljer på huvudet. För att shetlandsponnyer, de har ofta så himla mycket man och lugg. Så det kan nästan täcka hela deras ansikte, eller huvud heter det. Och så ritar jag jättemycket man också. De har nästan lika mycket man som stora hästar. Jättefint. Och så ritar jag in ett litet träns här. Inget avancerat, bara så att det liksom syns att det finns där. Och så ritar man in håret på manen. Och nu vill jag sudda bort lite stödlinjer för jag tycker det blir väldigt mycket linjer. Sådär. Men de är viktiga från början då. Så jag suddar bort lite här. Så att jag ser lite mer vad som är vad. Och sen så ritar jag i hårstråna på både svans och man strax här också. Så fyller jag i konturerna här som jag suddade bort lite av. Och så skuggar jag lite på insidan av bakbenet. Det kan vara bra. Och sen så ritar jag hårstråna på manen. På den långa härliga manen. Och så luggen också förstås. Ryggraden ritar jag i lite grann. Så jag ritar i konturerna lite bara. Så där. Och skuggar lite. Och så måste det vara lite tyglar på tränset också. Så det får jag rita i. På båda sidorna. Både på båda sidorna. Som man ser den bakre också. Så där. Så får man färglägga. Och tuscha konturerna om man vill det. Avslutar här med att rita in lite markskugga. Så att vi ser att den står på någonting. Och som sagt kan man färglägga sen. Sådär. Då har vi shetlandsponny.